Det ska bli enklare att utvisa personer även om de inte har begått brott. En ny utredning från regeringen. Elias och Linn, välkomna. Tack. Elias, kan du förklara vad det här handlar om? Ja, det här är då tidigare regeringen som nu har presenterat en, en uh, utredning om lagen om särskild uh, kontroll av utlänningar. Där man då ska bedöma ifall vissa utlänningar som befinner sig i Sverige kan utgöra ett, till exempel ett terrorhot eller utgöra ett annat hot mot samhället om de är grovt kriminella exempelvis. Och då ska det alltså vara grund för att man ska kunna utvisa de här personerna utan domstolsbeslut. Det här kommer alltså vara personer som man misstänker befinner sig i landet för att utföra brott eller terrordåd och då ska man alltså kunna eh, väldigt så enkelt göra sig av med dem och eh, skicka ut dem ur landet. Vad skulle vara de huvudsakliga målen med den här nya utredningen enligt regeringen Linn? Nej men det är väl att stärka säkerheten i, i Sverige. Vi ser ju stora problem. Det är dels ett ökat terrorhot mot Sverige men även de kriminella gängen. Som jag förstod det så ser man ett litet samband mellan de två hotbilderna så målsättningen är väl att svenskar ska få tryggare gator och torg. Och eh, Lin nämnde ju det här några, några anledningar, för man pratar om ett försämrat säkerhetsläge i Sverige. Eh, kan du utveckla mer av vad det är som har gjort att det finns ett behov av en sån här lagändring, Elias? Ja, det är naturligtvis den grova brottsligheten och säkerhetsläget i Sverige på grund av massinvandringen. Alltså man skulle, om det här var, rörde sig om inhemska brottslighet, en inhemsk brottslighet eller inhemsk terrorism då skulle man inte behöva en lag där man faktiskt gör sig av med utlänningar. för att komma underfund med Det här Utan det här är naturligtvis en reaktion på massinvandringen. som vi har haft också på så vis. Det är ju en del av tidigare regeringens alltså lång, ganska långa lista av förslag för att återställa ordningen när det gäller migrationsområdet. Och någonting man pratar om då är att det är viktigt att kunna utvisa utlänningar som har samröre med kriminella nätverk utan att, att det har dömts för brott. Kan du berätta mer om det här, Linn? Det är ju väldigt effektivt eh, för att stävja brottsligheten eh, det här, den här utredningen man lägger fram. då. Men kritiker menar ju att det kan leda till att personer utvisas godtyckligt. Eh, där tycker väl jag att man behöver göra vad som krävs för att stävja den här brottsligheten som vi har i Sverige och den situation som massinvandringen har satt Sverige i. Så det blir intressant att se vad man presenterar här nu under nästa år. Kan du utveckla mer om det här med risken för att det blir godtyckligt, Elias? Ja, men det är ju ofta en, en vanlig kritik, alltså från vänster, inte bara från vänster förvisso, i allmänhet, alltså när myndigheterna bryter mot vad man skulle kunna kalla rättsstatens protokoll för att eh, återställa ordningen. Då innebär det ju förstås att människor kommer bli godtyckligt hanterade av myndigheterna. Till exempel, vi bedömer att du gör, utgör ett terrorhot, därför ska du lämna landet. I vanliga fall så hade det naturligtvis varit ämne för Alltså en rättsskandal mer eller mindre. Om man till exempel fängslas för att man, trots att man inte har begått något brott eller om man utvisas på, trots att man inte har begått något brott. Men det är väl lite grann det som Tidöregeringen, alltså de använder sig av de här metoden därför att de måste, mer eller mindre. Mm. Det gör ju alla de här politikerna kopplade till Tidöregeringen också. De hänvisar helt tiden till att naturligtvis är inte det här bra i ett vakuum men det här är vad vi måste göra för att bevara det öppna och fria samhället. Alltså några, man måste knäcka några ägg för att göra något omelett. Mm. Så jag brukar tänka. Och är det en oskyldig som kan skonas genom det här tillvägagångssättet så är det bra. Justitieminister Gunnar Strömmer pratar om Sveriges fria och öppna samhälle. Skulle det här kunna ha någon påverkan på den här visionen, Linn? Man skulle ju kunna ifrågasätta också om vårt samhälle är så fritt och Öppet, som Gunnar då menar. Jag tror att det är väldigt många som inte vågar vistas utomhus sena kvällar eller kvinnor som tar taxi hem för att man är rädd för att bli gruppvåldtagen. Så jag skulle nog mest ifrågasätta att han säger så. Vill du utveckla det, Elias? Finns det någonting man skulle kunna lägga till? där? Ja, alltså andemeningen i det hela är att vi har ju inte ett fritt och öppet samhälle när vi har de här invandrade brottslingarna som brott, begår brott mer eller mindre ostraffat. De alltså sätter skräck i hela stadsdelar, hela städer, hela landet rent av. Så naturligtvis så... Handlar det om att man måste bryta mot de här principerna för att kunna återgå till någon form av normalitet. Det land som vi hade en gång i tiden. Och nu tänker jag gå helt i försvarsläge för sådana här metoder, för jag har kritiserat sådana här saker förut. Vi ska ju naturligtvis inte ha att polisen eller staten kan agera godtyckligt gentemot människor i landet. Nu rör det här lagförslaget att visserligen bara icke-medborgare, så då blir det mycket enklare i så fall att uh, uh, ursäktare på så vis. Och vilka politiska partier har varit involverade i den här överenskommelsen, Elias? Ja, det här är ju då, Sverigedemokraterna har ju talat länge. De har ju gått i bräschen verkligen för de här olika sorters metoderna där man nu tillämpar alltså godtyckliga medel, mer eller mindre, för att lösa problemen med invandringen. Så det är dels Sverigedemokraterna, men sen är det också Moderaterna som vill ta det här ganska mycket i anspråk. Så det är därför justitieministern, förstås, tillsammans med justitieutskottets ordförande Richard Jomshof, är de som presenterar det här. Det är inte Liberalerna exempelvis, eller Kristdemokraterna. De har inte helhjärtat ställt sig bakom någon sådan sak. Utan det här är ju någonting som Sverigedemokraterna i synnerhet då har varit drivande för i 20-avtalet. Vad kan vi se för resultat av det här tror du Linn? Förhoppningsvis tryggare samhälle. Och att fler som inte ska vistas i Sverige utvisas. Jag kan tillägga lite grann till det också. Det här är en utredning som kommer presenteras i november 2025 så det är ganska lång tid. Det är väldigt mycket väl lång tid, för lång tid kanske man skulle kunna säga, ett och ett halvt år ungefär. Så lång utredning ska vi ha. Det är en väldigt tung lag sett till hur godtycklig den faktiskt är, vilket ingrepp det faktiskt är mot andra befintliga lagar. Men det är ett resultat som jag tror kan komma av det här det är faktiskt att det kommer bli Plötsligt mycket enklare att utvisa en ganska stor mängd olika människor som inte borde vara i det här landet på de här grunderna, att de utgör ett hot mot samhället. Till exempel så nämnde ju rikspolischefen för några månader sedan att det finns, man uppskattar att det fanns ungefär 62 000 gängkriminella personer i Sverige och nio av 10 av de här personerna har medborgarskap om jag inte minns fel. Så då har vi alltså 6 000 personer eventuellt mer eller mindre som skulle kunna utvisas med hjälp av en sån här lag så fort den träder i kraft, vilket då rimligen skulle kunna ske 2026 eventuellt. Och Sen har vi också till exempel islamistiska predikanter som inte borde, kunna, inte borde få befinna sig i landet. Exempelvis. Listan kan göras ganska lång. Jag tror att Det här är en av de huvudsakliga lagarna verkligen som tidigare regeringen har arbetat fram under sin, under sin mandatperiod. Och det här är ungefär vad väljarna har längtat efter. Tack, Linn Tack, Elias Norgren. Och tack för att ni tittar på Riks.